julbocken är en härlig gammal svensk tradition. Som sägs gå tillbaka ända till asaguden Thor, som ju hade två bockar. Tangnost och Tangrisner som, lägg av, som drog vagnen. Jädrar. Den sitter fast. Eller också är det helt enkelt bara så att julbocken handlar om en pappa som kom hem på julafton och var lite extra pigg på mamma. Ja, god ekorjul och trevlig helg.